Hej och välkomna till Jags tält. Jag heter Kerstin Selin och jag arbetar på föreningen Jag på kansliet i Stockholm. Ämnet för dagen är kärlek och personlig assistans. Och bredvid mig här så har jag Camilla Pettersson som är medlem i föreningen Jag. Och så har du din personliga assistent Dana. Hon sitter här mitt emot så ni har lite koll på varandra. Så vet ni vem Dana är. Och sen så har jag, och på andra sidan här så har vi Charlotte Andersson som är juridisk rådgivare på Jags lokalkontor i Göteborg. Men först så vill jag säga några ord om föreningen Jag. Föreningen Jag är ju en medborgarrättsrörelse, en ideell riksförening som kämpar för rätten till ett gott liv för medlemmarna. Och Jags medlemmar, det är ju svenskarna med de allra största funktionsnedsättningarna. Och för att bli fullvärdig medlem i Jag så måste man ha flera stora funktionsnedsättningar, varav en är en nedsättning av den intellektuella förmågan. Och föreningen Jags medlemmar är mycket engagerade och aktiva och föreningen har varit många gånger i Almedalen under Almedalsveckan. Och vi tror att det bästa sättet att sprida kunskap det är att mötas. Och ta chansen, prata med någon av Jags medlemmar. För ni är här för att berätta om era liv och er livsglädje. Och ibland kan det vara så att man måste ta sig lite extra tid och stanna upp och lyssna. Så, Camilla Pettersson. Nu ska vi prata om kärlek och personlig assistans. Och hur går det ihop? Jag heter Camilla. Som hon sa precis. Först. Och jag... Jag ska berätta om vad jag har gått i. Alltså, jag har haft en sambo i 5 år. Men jag ska berätta lite grunden hur vi träffades. Vi var kompisar från början och sen blev vi kära i varandra och då ville vi flytta ihop, men då kom säkerhetskansan på att vi bodde ihop, så att de ville att min sambo skulle hjälpa mig och torka mig i rumpan. Men det går jag inte. Det gick inte jag med på. Så att jag fick kämpa och vara i rättegången flera gånger. Som en tjuv. Och det tycker jag inte man ska behöva vara. Ja, som för att jag är ju ung och så jag vill vara som du. Så att jag vill inte att folk ska bestämma över oss som sitter i rullstol. Så att jag försökte, men de fick rätt, men innan de fick rätt så hann vi göra slut. Så nu har jag mina timmar tillbaka. Så att det var så mitt liv var. Och mina assistenter. Och jag blev av med några timmar i månaden. Och jag vill inte att jag vill inte kunna välja mellan assistans och sambos. Så att jag vill vara som vem som helst av er. Som så.
Men det var ganska många. Det var ju timmarna på både kvällen och natten mm. som man ville att din sambo skulle ta över. Ja. Och han hade ett vanligt jobb. Så jag kunde inte få hjälp av honom på samma sätt. Alltså samma sätt som Försäkringskassan ville att jag skulle ha. Nej, för ni är ju unga och ni var unga ja. Också båda två ja. Och levde aktiva liv. Ja, precis. Ja. Och då skulle ju ni vara tvungna att vara tillsammans då, kanske från klockan 9 varje kväll, ja. Varje natt. Och det ville vi inte. För att vi ville vara tillsammans, men om jag ville göra något själv utan honom. Efter klockan 9? Ja, precis. Efter klockan 9. Så kunde jag inte, alltså då kunde vi inte göra så. Och han jobbar kväll också till sent, så att då blev jag ensam om det skulle vara så. Ska det vara så, tycker ni? Vi kan väl fråga Charlotte Andersson. Är det så här det är tänkt då enligt lagen? Att man ska mista sina assistanstimmar för att man blir ung och kär och vill flytta ihop? Nej, så är det ju naturligtvis inte. Det finns ingen lagstiftning som säger att man bara för att man flyttar ihop så ska man tvingas vara beroende av en annan person på det sättet. För det blir man ju i det här fallet. Camilla och hennes sambo, de hade ju ingen möjlighet att göra olika saker. Hon hade ju blivit tvungen att göra... Jaha. Camilla och hennes sambo hade ju inga som helst möjligheter att göra olika saker eller leva det här aktiva, självständiga livet som lagstiftningen om LSS säger. Enligt LSS så ska den enskilde genom insatserna försäkras goda levnadsvillkor. Insatserna ska vara varaktiga och samordnade. De ska anpassas till mottagarens individuella behov samt utformas så att de är lättillgängliga för de personer som behöver dem och stärker allas förmåga att leva ett självständigt liv. Och det förstår ju var och en att blir man beroende av en sambo så kan man inte leva ett självständigt liv. Nej, det går inte. Nej. Och vad Försäkringskassan gjorde var att man likställde samboskapet med äktenskap och tittade på äktenskapsbalken. Och i äktenskapsbalken så säger man att man har en legal skyldighet att hjälpa varandra. Men det är ju inte så att äktenskapsbalken har företräde framför LSS. Utan LSS är en rättighetslagstiftning. Och är man berättigad till hjälp och behov av hjälp så ska man få det. Och då ska man få behålla den hjälpen oavsett om man har en sambo eller inte. Det känns också, tycker jag, att lite grann som att det är någon gammal syn som krockar med LSS som är en modernare lagstiftning. Den gamla synen på äktenskap, att man ska leva ihop och bli gamla och då på ålderns höst så är det klart att man kanske hjälper varandra i och ur sängen. Eller? Ja, precis. Ja. Men inte när man är ung och sköter sig själv. Precis. För då innebär ju det att LSS är krockar med LSS intentioner helt enkelt. Ja. Att luta sig mot det. Och sen säger även LSS att behoven ska vara faktiskt tillgodosedda. Och det var ju ingenting som Försäkringskassan i det här fallet kunde säkerställa. Utan man antog att behoven skulle kunna säkerställas. Men enligt LSS så ska det vara ett faktiskt säkerställande. Tycker ni att jag ska ha ett... Kunna ha ett liv med sambo eller inte? Kan du, Mattias, få mikrofonen? Jag har lite samma problem, för jag simmar 2 gånger i veckan och jag tycker man borde ha med sig sin pojkvän eller flickvän. Vilken, du vill få
du ska leva ditt liv som du vill. Inte, du ska inte behöva ha det så här. Precis. Man ska kunna leva sitt liv som man vill. Precis. Man ska vara kär i vilket kön man menar. Men man får vara kär i vilket man vill. Om man är kär i pojken så man ska inte behöva ha det så här, tycker jag. Man måste kunna leva precis som man vill. Man får vara alla. Men man behöver inte. Jag tycker man borde tänka på Camilla nu. Jag tycker man bör skjuta det här och tänka på dig, Camilla. Ja, men... Jag säger själv, alltså, om alla som sitter och det handlar ju inte, alltså, jag har ju varit med om det. Men jag tycker inte det ska vara så här. Det är därför jag vill prata om detta. Så att ni ska vakna till, ni som lyssnar nu. Du vill skapa opinion för det här. Ja. Att det blir ett konstigt. Det är konstigt när man tolkar lagen på det här sättet. Ja, precis. Mm. Det är därför jag vill prata om detta. Precis. Så att andra inte ska råka illa ut. Nej. På samma sätt. Nej. Mm. För att vi gjorde slut för ett halvår sedan. Mm. Så att... Men hur påverkade det här att du skulle mista din assistans? Påverkade det er relation också? Lite grann faktiskt. Jag gjorde det. För att det var, vi visste ju inte hur det skulle vara, men alltså, om vi skulle behöva gå isär eller behöva bo isär eller inte. Och jag ville inte bo isär, men alltså, vi var det är en annan orsak varför vi gjorde slut. Så att... Annars hade vi kämpat som en blå och bo ihop ändå. Mm. Ja, precis. Men det här med att Försäkringskassan överklagar ett gynnande beslut för en enskild person, måste det vara så? Nej, det kan man ju tycka, men Försäkringskassan har ju sin fulla rätt att göra det. Och de ansåg ju att de hade fattat ett riktigt beslut. Och tyvärr har det ju blivit så att Försäkringskassans beslut tenderar att få vinna laga kraft nästan. Det är ju någonting som man följer. Efter ett tag gör man ju det. Det fattas dåliga och dumma beslut. Och sen så blir de en sanning. Och i det här fallet så var det ju så att förvaltningsrätten gick ju på Camillas linje. Och så överklagade Försäkringskassan. Yeah. Och då tyckte kammarrätten som Försäkringskassan gjorde. Så det är lite läskigt. Ja, så det här blev, är det man kan säga att det blev nej i båda instanserna för er. Mm. Nej, det blev det inte. De fick rätt i förvaltningsrätten. Men var det Försäkringskassan. Första gången, ja, just det, förlåt. Det är jag som är överklagare. Första gången, ja. Fick rätt. Det var därför de överklagade. Ja. Ursäkta mig, jag slår till det här. Mm. Och det, i Camillas fall var det ju så att hon, egentligen var det så att hon ansökte om fler timmar. För hon behövde ha mer stöd på daglig verksamhet. Och istället så fick hon ett avslag på timmar helt och hållet. Mm. Ja. Vi har en viktig manifestation här om några minuter. Men vi har tid med några frågor från publiken om ni vill komma in. Hur går det vidare i det här fallet? Kammarrätten är alltså det högsta instansen. Nej, då är det ju så att då är det ju högsta domstolen och då ska du ha ett prövningstillstånd. Och det får man inte så lätt i den här typen av ärenden, tyvärr. Så. Men för då får man börja om igen, då får man börja om med en ny ansökan hos Försäkringskassan.
För det har man har rätt att få sin sak prövad. Man har rätt att göra hur många ansökningar som helst. Men det är en väldigt lång och seg process. Man är nu tröttna på vägen. Men i ert fall hade ni ju, var ju kärleken också han som hade tröttnat. Ja. Så ni gick inte vidare. Nej. Annars hade vi nog kämpat vidare. Mm. Men nu var det ju en orsak också. Och den tar jag inte upp nu. Nej. Så att det är därför vi gjorde slut. Ja, det var annat hade, skäl. Ja, precis. Hade du en nytt? Nej. Har vi fler frågor? Annars så tror jag vi har pratat klart om kärleken för nu. Mm. Och så går vi ut och försvarar assistansen istället. Tack så mycket.